Berätta varför det är så stor osäkerhet i de här prognoserna som ni presenterar idag. Ja, det kan låta lite dumt att säga det, men det är just på grund av att det är osäkert. Alltså, när vi gör en prognos så utgår man från ett antal förutsättningar, variabler. Om samtliga de variablerna, eller stor del av de variablerna, är osäkra, då blir också slutprodukten väldigt osäker. Och det handlar då om hur kommer konflikten i Syrien utvecklas över tiden? Hur kommer flyktingsituationen i Turkiet och grannländerna utvecklas? Hur kommer framkomligheten se ut? Men framförallt, inte minst, så kommer EUs politik se ut. Så kommer enskilda medlemsländer agera med gränskontrollen och olika signalpolitiska element. Det enda vi vet med ganska stor säkerhet är att flyktingsituationen är inte över på något sätt. FNs flyktingorgan gör bedömningen att minst lika många asylsökande kommer att söka sig till Europa som under 2015, till och med fler. Och har vi också redan sett en tydlig tecken på, eftersom väldigt många jämfört med motsvarande tid förra året har tagit sig från Turkiet till Grekland. Och regeringen har kommit med kraftig signalpolitik, pratat om miniminivåer i EU och vi har också infört då gränskontroller och krav på ID-kontroller. Varför söker sig så många fortfarande till Sverige? Det är ju ändå prognoser, ett huvudscenario på 100 000 personer asylsökande. Jo, men en konsekvens av den politik som har förts. Om något land sänker sina nivåer så sänker andra länder sina nivåer. Då blir det ju liksom jämförelsevis kanske Sverige ändå det land som kanske framstår som mest attraktivt. Vi har inte ruckat på våra asylregler i Sverige. Kommer man till Sverige söker asyl så prövas man precis enligt samma förutsättningar som tidigare. Vårt mottagningsförhållande är väldigt ansträngt, men fortfarande så får folk tak över huvudet och mat för dagen. Vi pratar om 140 000 asylsökande på högsta nivån. Klarar Migrationsverket av de nivåerna som dagens prognos visar? Jag tror frågan ska formuleras annorlunda. Om samhället klarar av 140 000 eller mera. Vår uppgift är att ta emot dem och registrera dem genom tak över huvudet. Det är den uppgiften jag tänker på när jag frågar dig om den frågan. Förlåt? Ja, det är den uppgiften jag tänker just på, om eran myndighet klarar av den situationen. Ja, vi klarar nu allt utom boendet i ett sånt scenario. Det kan ni redan idag påstå att vi klarar vi inte. Och det handlar om en del extra pengar då som ni behöver från regeringen. Hur mycket handlar det om? Jag tror det vi har skrivit i denna prognosen rör sig om på olika anslag upp till en halv miljard. Men det är ju framförallt kostnader som är föranledda av 2015 års åtgärder. Vi begär inga särskilda pengar utifrån denna prognosen utan får vi återkomma till senare. Men vi vet osäkerheten är så stor just nu också. Det är det typiskt säsongsvariationer. Vi har ju lika många asylsökande i januari som hade i januari 2015. Så det är väldigt, väldigt tidigt och väldigt svårt att bedöma hur världen kommer att se ut om ett år. Men ju närmare vi kommer det datumet desto lättare blir det på något sätt. Sverige har ju infört då gränskontroller och krav på ID-kontroller, vilket naturligtvis begränsar antalet papperslösa kraftigt. Och ändå så tror ni att antalet ensamkommande barn kommer att vara fortsatt högt. Vad beror de prognoserna på? Ja, det är en bedömning att det finns väldigt många barn som vill hitta en annan framtid som kommer från Afghanistan och som kommer från Pakistan eller från Iran i första hand. Då kanske de skaffar ID-handlingar. För att ha en ID-handling så kommer man till Sverige. Asylrätten gäller ograverat. Eller så falska handlingar eller så hittar man andra vägar. Vi får inte heller glömma bort att i Europa då så finns det upp mot en halv miljon människor som inte är registrerade. Många av dem i Tyskland och även på andra ställen. De finns i Europa och väljer då vilket land de ska gå till senare. Så det här är väldigt osäkert faktiskt. Och regeringen pratar om avslag och ni räknar med 32 000 nya återvändande ärenden i år, vilket då är 10 000 fler än 2015. Men därefter bedöms då det här antalet ligga runt 30 000 de kommande åren. Regeringen verkar vilja ha fler. Varför blir det inte så enligt er analys? Ja, regeringen har kanske en ambition, men vi försöker göra en prognos utifrån de förutsättningar som finns. Vi ska också verkställa de avvisningar vi vet idag, att vi har problem med Afghanistan och många andra länder. Det är en sak att fatta ett negativt beslut och utvisningsbeslut, men sen ska det också verkställas. Regeringen jobbar ju bland annat med
mot Afghanistan nu för att underlätta återvändandearbetet. Men det är behäftat med många, många praktiska svårigheter. Så det är den bedömningen vi gör nu. Men det har vi klart också en högre ambitionsnivå. Ja, det låter som just antalet som migrationsdomstolarna kan hantera är en flaskhals. Ni skriver 14 500 asylmål per år. Fler klarar man inte. Nej, det är den bedömningen vi gör utifrån domstolarnas förmåga och den tid de behöver för att handlägga ärenden.